Hallå. Den här videon blir lite annorlunda. För jag tänkte dela med mig utav Askas BPH-test. Hon gjorde det i söndags och jag filmade hela. Så jag tänker, vi kan gå igenom det tillsammans. Och för er som inte vet vad BPH-test så är, så drar vi liksom igenom det. Jag tänker så här, jag kommer läsa rakt upp och ner från SKKs hemsida vad ett BPH-test är, så kan det inte bli tokigt. Beteende och personlighetsbeskrivning av hund. BPH är som namnet anger en beskrivning av hundens mentalitet och personlighet. Det sker på en standardiserad bana där hunden får uppleva olika situationer. Hundens reaktioner beskrivs och ger sammantaget en uppfattning om hundens mentalitet och personlighet. Föraren, vanligen du som hundägare, går beskrivningsbanan tillsammans med hunden. Inga förkunskaper krävs och du får informationen längs banan av testledarna medan beskrivaren noterar hundens reaktioner. Syftet med BPH är att bidra till ökad kunskap om hundarnas mentalitet. Den vänder sig såväl till uppfödare som vill få en bild av de hundar som ingår i avelsarbetet, som till det som enskilda hundägare som vill lära sig mer om hundens mentala om hundens mentala egenskaper. BPH stambokförs och redovisar SKK avelsdata. Så det är alltså ett personlighetsbeskrivning. Ett test som man gör en gång med sin hund. Och då får man en lista liksom på så här reagerar din hund. Det här är ju verkligen ett superbra test att göra, för då vet du hur din hund är, om du ska avla på den eller om du inte ska avla på den. Det kan vara väldigt intressant att veta överlag. Sen tycker jag också att det är väldigt bra som uppfödare att göra BPH-test, för då kan man som valpköpare kolla upp föräldrarna, kika på deras egenskaper och se om det är en hund som liksom är tänkt så som man vill ha den. Är det de egenskaperna som jag vill ha hos en hund och så vidare. Jag har gjort BPH-test med både Kina och Mynta. Och nu även då Aska. Jag har ju inga direkta planer på att avla på någon av dem direkt. Jag vill ju gärna avla på Mynta, men ja, livet har ju kommit lite emellan just nu, så jag vet inte om det lär bli av. Men oavsett så är det väldigt bra att göra de här testen. Mynta och Aska kommer från samma uppfödare och den uppfödaren har det liksom som krav vid valpköpning att man gärna ska göra BPH-test. Och jag tycker det är självklarhet. Jag gör det här testet med mina hundar. Dels för jag tycker det är skitkul att göra det själv. Och det är så himla smidigt, för det finns inte så många ställen som utför de här BPH-testen. Men det finns faktiskt en här i Östervåla där jag bor. Hur sjukt är inte det? Så jag tänker, vi kan kolla igenom lite på Askas BPH-test. Jag filmade både från mig själv med en GoPro och så filmade min kille från sidan. Så det finns lite olika vinklar, det kan vara lite intressant att se. Det finns 8 stycken moment i det här, varav den sista, 8:e momentet, det är valfritt. Det är med skott. Jag har valt att köra med skott, men det kan man alltså ta bort om man inte vill ha det. Men vi drar väl igång och börjar med moment nummer 1, främmande person. Följa främmande person. Testledaren tar över kopplet och ska aktivt locka med sig hunden genom att prata med den och använda hundens namn. Om hunden inte vill följa med ska den inte tvingas. I sådana fall avbryts momentet. Thank you.
hantering av främmande person. Föraren håller i änden av kopplet men ska i övrigt vara passiv. Testledaren håller i hundens halsband med en hand och hanterar hunden med den andra. Testledaren ska undvika att böja sig över hunden, till exempel genom att ställa sig på ett knä om hunden är liten. Moment nummer 2 är föremålslek. Lek med eget föremål. Föraren väcker hundens uppmärksamhet på hundens egna favoritleksak. Kastar iväg den med detsamma och släpper iväg hunden. Moment nummer 3 är matintresse. Hund och förare går till avvisad plats, cirka 4 meter från de tre burkarna fastsatta på en platta. Testledaren går fram till hunden, visar hunden godiset, backar och ställer sig bakom burkarna och lägger 2 godbitar i varje. Godiset kan nås med olika svårighetsgrad för hunden. Burk 1 är öppen, burk 2 delvis stängd och burk 3 helt stängd. Föraren släpper därefter hunden och förhåller sig själv passivt. Hunden får arbeta självständigt. Moment nummer 4. Överraskningen. Överraskningen består av en silhuett av en persons överkropp, så kallad halvfigur. Föraren går med hunden på vänster sida i förkortat koppel som endast hindrar hunden från att avvika i sidled från poplatsen. Halvfiguren reser sig hastigt upp 3 meter framför hunden. Föraren släpper kopplet och stannar omedelbart. Hunden förväntas med eller utan hjälp av föraren att gå fram, undersöka och avreagera. Det vill säga komma tillbaka till ett neutralt känslotillstånd. Aska blev ju ganska upprörd vid det här momentet. De tyckte det var lite läskigt, vilket jag kan förstå, alltså herregud. Det smäller upp en halv läskig gubbe från ingenstans. Men jag tyckte hon avreagerade sig fint och vågade ju faktiskt ta kontakt med den här och kolla på den. Och sen när vi gick förbi där så var det ju inga problem alls. Moment nummer 5 är skrammel. Det går i princip ut på samma sätt som moment nummer 4, bara det att det är ljud som hunden ska reagera på istället. Moment nummer 6, närmande person. Det här momentet tycker jag är bland det roligaste på hur hundarna reagerar. Närmande person är klädd i mörka glasögon, bredbrättad hatt samt en kappa eller liknande som slutar strax ovanför marken. Momentet ska förläggas till delvis öppen plan och terräng så hunden ska verkligen se personen. Förare och hunden visas till en plats 25 meter från figurantens startplats. Testledaren tar över kopplet från föraren, ställer sig cirka 1 meter från föraren. Figuranten kliver fram från sitt gömställe och gör hunden uppmärksam genom att klappa händerna. Figuranten rör sig framåt 3,5 meter per gång, 5 gånger med korta pauser. Några meter från föraren vänder figuranten om och blir stående med ryggen åt ekipaget. Därefter släpps hunden och ges möjlighet att gå fram och ta kontakt med figuranten. Det här är ju väldigt läskigt. Och det kommer fram en främmande person ut från skogen som beter sig jättekonstigt och man vill se hur hunden reagerar.
Och jag tyckte Aska skötte sig så himla fint här. Mynta och Kina, de ballade ju ur båda två vid det här momentet. De tog själv och var ju jätterädda. Medan jag tyckte ändå att Aska höll ihop det ganska bra. Och hon ville gå fram och hälsa väldigt fort när hon förstod att det inte var någon fara. Så jag är väldigt nöjd över hennes reaktion här. Jag tyckte den var väldigt fin. Det är klart att hon ska få vara lite liksom rädd och nervös först när hon inte vet vad det är. Jag menar, det är en normal reaktion kan jag tycka. Men jag tyckte ändå att hon sansade sig bra där och var väldigt modig framförallt. Moment nummer 7 är underlag. Momentet går ut på att hunden ska provas på två likadana underlag. Föraren och hunden promenerar tillsammans upp på underlagen. Hunden hålls i kort koppel så att den kan styras till mitten av underlagen. Stannar hunden under promenaden uppmanas föraren att locka med sig den. Kan inte hunden förmås att fortsätta promenaden trots hjälp av föraren, alternativt om hunden försöker fly, avbryts sekvensen. Aska tyckte det här var lite läskigt att gå på de här underlagen, men hon tog sig över. Hon pinnade på jättesnabbt. Men jag förstod att hon skulle tycka det var lite läskigt med underlag, för det tycker hon även liksom, om vi ska gå över någonting, hon tycker inte det är jättekul. Men jag är ändå nöjd att hon lyckades med det. Och sen är det moment nummer 8 som är skott, ett valfritt moment. Skott utförs av en skytt som står fullt synligt 50 meter från ekipaget. Man skjuter två skott, skott nummer 1 när föraren och hunden är i rörelse och skott nummer 2 när ekipaget står helt stilla. Och efter det så är BPH-testet slut. Oh, vad är det? Vad är det? Den gick jättebra. Gick jättebra. Duktig. Nej, det var kul. Jag trodde inte. Var det som du trodde? Ja, jag trodde hon skulle skälla mer på figuranten, men så trodde hon skulle vara mer rädd vid underlagen, men hon har gjort det jättebra från sig tycker jag. Och då kommer, undrar om det heter testledare då eller om det heter något annat. En person som i alla fall står vid sidan om och antecknar ner allting vad den har sett. Och sådär, då kommer han eller hon lägga ett protokoll och så får man siffror 0-4 tror jag att det är. Och en mall hur din hund har reagerat helt enkelt. Så jag tänker vi kan gå igenom Askas. Jag kommer klippa in en bild här så ni kan hänga med och se hur det såg ut. Då ser vi alla momenten här. Moment nummer 1, främmande person. Då fick hon glad i främmande människor en 2. Trygg 4. Lekfull, då fick hon en 2. Matintresse en 3. Moment nummer 4, överraskningen. Det fick hon nyfiken 2, arg 0, trygg 3. Moment nummer 5, skrammel. Då var det en nyfiken på en 1 och trygg 4. Moment nummer 6, närmande person. Då var det glad i främmande människor, en 1. Arg 0 och trygg 4. Moment nummer 7, underlag. En 4 och skott 4. Över och mellan alla momenten. Energisk en 3, positiv attityd en 3. Övrigt ljudlig 0, arg 0. Jag tycker hon fick ett jättefint BPH-test. Jag är jättenöjd med hennes. Nej, det kändes jättebra. Sen finns det också diagram som man kan gå in och kolla på om man är intresserad utav hur rasen är överlag. Om du vill kolla alla nu Shetland Sheepdog som hon är, så kan man se hennes diagram och så kan man se hur rasen liksom ligger generellt och om hon sticker ut någonstans eller om hon är i samma cirkel som de flesta i rasen. Och efter momentet är klart så kan man få en sån här BPH-rosett. Jättegullig. Hon har faktiskt redan en rosett som hon fick på agility-tävlingen, men det är hennes andra rosett. Den är jag stolt över.
Så det här blev lite annorlunda video, men jag hoppas att ni tyckte det var lite intressant. Och för er som inte har gjort BPH-test och är sugna, så kolla upp var närmsta BPH-test finns någonstans och gör det. Jag tycker det är väldigt kul och väldigt lärorikt att gå såna här tester. Superkul att ni ville hänga med på Askas BPH-test, så ses vi igen i nästa video. Hejdå!